någonting. Vilken fråga brinner du mest för? Jag tycker att brottsbekämpning är en väldigt viktig fråga. Det kan verkligen Europa göra skillnad. Det vill säga att vi har en gränsöverskridande kriminalitet som inte känner några landgränser. Och det är viktigt att det finns ett svar på det. Och det är också ett samarbete mellan polis och åklagare i de olika länderna mot de kriminella nätverken. Och det handlar om att bekämpa trafficking, det handlar om att bekämpa narkotika, det handlar om att bekämpa handel med illegala vapen. Varför behövs det fler moderater än socialdemokrater i Europaparlamentet? Jag tror att vi behöver fler moderater för att fatta rätt beslut. Det vill säga, ibland behöver vi mer europeiskt samarbete. Just till exempel när det gäller brottsbekämpningen. Ibland behöver vi mindre, och det finns områden som egentligen inte borde överlåtas på det europeiska samarbetet utan som vi klarar av själva i våra egna länder. Så att vi behöver mer samarbete där det är viktigt. Vi behöver mindre samarbete inom en del områden. Mitt intryck är att socialdemokraterna gör precis tvärtom. De försöker ha mer samarbete där det inte är så viktigt och mindre där det verkligen gör skillnad, som klimatbekämpning, brottsbekämpning. Mm. Varför ska man rösta på dig då? Ja, därför att jag brinner väldigt mycket för Östersjön. Jag sitter också i Nordiska rådet och ser också hur gränshinder och annat försvårar rörelser både i Norden och Europa. Och då tror jag att om man ska göra någonting åt gränshinder och man ska göra någonting för ökat nordiskt samarbete, då heter svaret europeiskt samarbete. Vad är det roligaste du har varit med om inom politiken? Och det är mycket. Att hålla på med politik är ju väldigt roligt, och det är därför vi också är engagerade. Samtidigt så är det naturligtvis också oerhört slitsamt och arbetsamt. Så att varje dag innehåller oftast något roligt. Men jag tycker om att prata och skriva och träffa medborgare. Så att sitta nere vid hamnen hemma i Magnarp och prata med andra människor där om deras vardag och hur vi kan göra skillnad i Sveriges riksdag eller Europaparlamentet, det är faktiskt jätteroligt. Vad gör du när du inte, eller vad gör du när du är ledig och inte håller på med politiken? Ja, nu är vi inne i valrörelse, då är det faktiskt tyvärr inte så mycket ledighet, eller rätt sagt, det är då vi ska ut och verkligen träffa och argumentera. Men jag tycker om att läsa böcker, jag tycker om att laga mat. Så det är väl två saker som jag får ta efter den 7 juni klockan 21:00 när vallokalen har stängt.